Combien putte? Ok, là, ça se passe. Ta glace, c'était facile. Faut lui öka lite. Ja, det är bra. Ja. Oj, det där tyckte du om. Oj, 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 putta för fan. Tänk på fotbollen ikväll. Oj, oj, oj. En minut kvar. Kom igen. Har du någon puttar? En minut kvar här. Glöm inte andra sidan också. Jag tar den som går fortast. Ja, ja, ja. Putta, putta, putta. 30 sekunder. Oj, oj. Ja, det är bra. 45. Ja, det är bra putta. Har vi tempot här? Youtube.com här då. Det är bara stressa. Skit i lunchen du. Tänk på det här lunchen. 20 sekunder. Mannen som plockar som aldrig förr. 10 sekunder. Jajamensan mannen. Ös nu. 5, 4, 3, 2, 1. Kolla hit. Wow.